30 отчего трейлер, фэнтэ отчего эт. Сэрэ, отсет фэр эн хэндэлсэ о, дэфинэра сом, сэм, яктру як хар-хар. Дар харви. Сэнлэхтэн ат о интрэфар, дивидарок мэ сэнлэхэтэн ат о интрэфар, инте. Скажи дита, о, вад эр отсет för att få en sexa vid kast med tärning. Så. Oddset då. Jag skriver oddset där. O istället. Så har jag sannolikheten att det inträffar. Det är en sjättedel. Sannolikheten att det inte inträffar. Det är. Vad blir den då? 5/6. Så det är division. Så har vi 1 dividerat med 6. 1/6 dividerat med 5/6, det betyder det. Då får man 1/6 multiplicerar med, byter man platsen på dem, så 6/5. Så har vi 6 och sen 6 multiplicerar med 5. Ser ni att det är 1 multiplicerar med 6, menade jag. Så täljaren för sig och memoren för sig, vi multiplicerar dem. Och den här blir 1, så har vi 1/5. Det här är A. B. Hästen Golden Star anses ha chansen 6/10 att vinna sitt lopp. Vad är oddset för vinst? Så har vi oddset, så har vi 6/10 och 4/10. Är säker? Hästen Golden. Ja. Då har vi 6/10 multiplicerat med 10/4. Så har vi 1,5. C. En annan häst har bara chansen 9/100. Så oddset är 9/100. Hur är det med att vinna sitt lopp? Vad är oddset för vinst? Det blir 91/100 istället. Så har vi 900 delar. Multiplicerar med 191 delar. Så de tar varandra. Lika med 9/91. Hur fick jag 1,5 här? Så är jag 6. De tar varandra där. Om ni vill se den, så 6 multiplicerar med 10. Dividerar med 10. Multiplicerar med 4. Så de tar varandra. Om vi förkortar det med 2, förkortar med 2, så får vi 3,5 eller 1,5.